The Castles of Burgundy, The Card Game, är ett strategiskt kortspel där spelarna är adelsmänniskor som försöker bygga en så blomstrande egendom som möjligt genom att varje spelrunda spela ut kort från sin hand och använda spelkortets siffra på ett av sex tillgängliga sätt. Spelarna bygger ut sin egendom genom att förskaffa boskap, handla med varor och slutföra olika byggnadsprojekt, och allt detta bidrar till att man samlar poäng, spelrunda efter spelrunda och spelkort efter spelkort som blir utspelade och därmed använda. Efter fem sådana här spelrundor tar spelet slut och man ser vem som har samlat flest poäng. När spelet ställs i ordning tilldelas spelarna ett kort att samla byggnadsprojekt under, ett att samla varor och silver och boskap under och ett som utgör ens egendom med det som faktiskt blir värt poäng i slutändan. Med undantag för boskap som det räcker med att man samlar i sitt förråd. Ett antal högar med olika spelkort ska som synes delas upp efter sin typ. Handlingskort, boskap och varor, silver och arbetare samt olika bonuspoängskort. Vid sidan av det här så har man även en display som visar vilka byggnadsprojekt som finns tillgängliga för den stundande spelrundan. Antalet spelkort som ligger tillgängliga här varierar beroende på antalet spelare. Slutligen ska varje spelare dra 6 stycken handlingskort som bildar ens personliga draghög, från vilken man börjar med att ha 2 kort på sin hand. Den yngsta spelaren tilldelas därefter första spelarkortet, medan de övriga spelarna istället mottar en eller två sådana här arbetare beroende på spelarantal. I medsols turordning från första spelaren kommer spelarna nu att välja ut ett av sina 2 handlingskort från sin korthand, placera ut detta i en gemensam slänghög för alla spelare och utföra en av de 6 olika typerna av handlingar som finns tillgängliga, där hälften av dessa är knutna till vilken siffra som just har blivit utspelad på det här handlingskortet. Där hälften av handlingarna är knutna till vilken siffra som det just utspelade handlingskortet visar, och dessa handlingar är enligt följande. Vilket av alla de här korten från displayhögen som man kan ta för att då få påbörja ett projekt? Eller vilket påbörjat projekt som kan bli färdigställt? Och slutligen också vilka av ens varor som faktiskt går att sälja? En spelare kan ha som flest 3 påbörjade projekt åt gången, och färdigställda projekt de placeras då i ens egendom. Man behöver samla åtminstone 3 av samma typ här för att denna ska bli värd poäng i slutet av spelet. Den spelare som är först med att färdigställa en sån här trio av en viss typ kommer att få tilldelad en bonuspoäng för detta. Bonuspoäng delas även ut om det är så att man lyckas samla alla 7 olika typer av byggnadskort i sin egendom. Färdigställandet av projekt innebär också alltid att man får någon typ av bonushandling, och bonushandlingen är då knuten till vilken byggnadstyp som blir färdigställd. När varor säljs, då tar man samtliga av ens varukort som går att matcha med sin siffra mot det utspelade handlingskortets siffra, och därefter placerar man dessa i sin egendom. Efter det här så mottar spelaren 1 silver per varukort som blev sålt, och den här spelaren blir också första spelaren inför nästa spelrunda. Men ett handlingskort kan som sagt också användas oberoende av sin siffra, för att då antingen få ta upp till 2 stycken arbetarkort, och de här korten kan spelas ut för att man ska få justera den här siffran på handlingskortet. Man kan annars också motta 1 sånt här silver, eller så kan man byta in såväl arbetare som silver mot bonuspoäng, där då vart 3:e sådant här kort som man gör sig av med blir omvandlat till en bonuspoäng. När alla spelare i tur och ordning då har fått spela ut 1 av sina handlingskort och utfört en handling, så tar de alla upp ett nytt handlingskort på sin hand från sin draghög. När alla spelares handlingskort väl har blivit utspelade på det här viset, då kan man påbörja en ny spelrunda. Den nuvarande spelrundan avslutas då med att man först och främst rensar den här displayen på eventuella byggnadskort som fortfarande ligger kvar, och så kommer man istället att placera ut nya kort beroende då på antalet spelare. Varje spelare drar dessutom 6 stycken nya handlingskort som bildar ens nya draghög, varpå de 2 översta i denna draghög blir ens korthand. Varje spelare får nu även välja en bonus från det aktuella spelrundekortet, varpå det här kortet blir placerat underst i högen, och på det här viset håller man också koll på vilken spelrunda det är, då korten är markerade från A till E, och E är alltså den 5:e och sista spelrundan. När de här 5 spelrundorna väl är över så får spelarna poäng för sina varukort i ens egendom, för de byggnadsprojekt som man har åtminstone 3 stycken kort av samma typ,
och för att ha samlat in olika typer av bostadskort och slutligen också för eventuella bonuspoängskort. Att inneha första spelarkortet i det här stadiet är också värt en extra poäng. Den spelare som har flest poäng vinner.